För några veckor sedan så hade vi ett möte om vad som händer efter döden. Och idag så ska jag fortsätta lite på det temat. Så jag rekommenderar att ni tittar på, om ni inte såg det här mötet så kan ni hitta det på YouTube på samma kanal. Som tar upp temat då, vad händer efter döden. Så om du ser det så blir budskapet idag ännu tydligare. Och idag så kommer vi se på första delen av det här budskapet som har titeln Spiritism, djävulens mästerliga bedrägeri. Och del två kommer om ett par veckor, så missa inte den delen. Den är viktig uppföljare på dagens möte. Men före vi börjar så vill jag att vi ska be tillsammans, för vi lever i en stor strid och jag tror att bön är viktigt. Kära himmelske fader, jag tackar dig för att vi kan se på det här spännande temat idag, viktiga temat. Jag ber att det ska vara att du ska tala genom mig, att det ska vara dina ord, att vi ska se vad Bibeln lär om det här mästerliga bedrägeriet som kommer från den onda. Och hur vi kan vara beskyddare mot detta bedrag och att inte bli lurade. Jag ber om det i Jesu namn. Amen. Det var en man som gick igenom en operation. Och han berättar hur han i den här operationen så steg han upp ur kroppen och såg läkaren operera på sig själv. Och det var även en kvinna som påstod att hon har blivit reinkarnerad, som många tror på idag. Hon kan ge exakta detaljer om platser som hon aldrig har varit på. Hon kan även ge detaljer om människor hon aldrig har träffat. Sen var det en man som hade drunknat i en iskall flod. Men han blev återupplivad och han berättar 30 förfärliga minuter i helvetet. Så min fråga är dessa historier sanna? Jag är övervisad om att de flesta som har sådana här historier, jag tror att det är deras erfarenheter. Låt mig säga det. Men var det sant? Och hur fick de här upplevelserna? Vart kommer de ifrån? Är de reella? Vad säger Bibeln? Även om erfarenheter kan vara väldigt starka och reella för oss människor, så är jag övervisad om att vi kan inte lita på våra erfarenheter. Vi måste lita på Gud och på Guds ord. Och ett intressant citat här som jag tycker borde vara våran guide säger så här, från en författare som heter Ellen White. Hon är en skribent på 1800-talet som har skrivit väldigt många böcker. Det är Amerikas främsta, mest översatta kvinnoförfattare. Hon sa så här: mänsklig visdom utan Gud kommer att visa sig vara dårskap och medför förvirring och rådlöshet. Så att vi behöver Gud till visdom, och det är han som ger oss all sann visdom. Följ med mig om ni har era biblar eller titta på skärmen här till Matteus kapitel 24, vers 24. Matteus 24, vers 24, där läser vi: falska messias gestalter och falska profeter ska träda fram och göra stora tecken och under för att om möjligt bedra även de utvalda. Så här ser vi, det är profeterat att det kommer komma en hel del tecken och under. Det kommer komma personer som säger sig vara både messias och profeter, men som är falska.
Och många stora under kommer och tecken kommer bli gjorda. Och det finns en fara till och med för dem som har en tro på Bibeln och en tro på Gud. En stor fara att de blir bedragna. Så det är en varning från Jesus. Och jag tror vi kan säga med det här att realiteten är inte alltid den som den verkar vara. Det vi upplever är inte nödvändigtvis det som egentligen, vad ska man säga, är sanningen. Kanske den förklaring vi tror finns bakom inte är sann. Några korta fakta om dödens tillstånd som vi såg på i ett tidigare möte. Som sagt, titta på det. Vi har inte tid att gå igenom samma mötet igen. Men jag ska bara nämna att Bibeln jämför döden med en sömn, en djup sömn, 66 gånger. Och det står i 17 av de olika böckerna i Bibeln. Så det är ganska mycket. Och jag övervisar om att det här är verkligen tydligt i Bibeln. Att döden, de döda vet ingenting. Det är en djup sömn. Och en liten repetition. Vi såg att skapelsen i första Mosebok beskriver att Gud tog stoft från marken. Och formade människan och blåste sin livsande i människan. Och då blev människan en levande själ. Så kropp plus våra andetag, eller livets andetag kan vi säga, blir är lika med en levande människa. Och när människan dör så ser vi i boken Predikaren, vi har inte tid att gå dit idag. Det är en motsatt process. Stoftet går tillbaka till jorden där det kom ifrån. Och livsanden, som egentligen själva verket ordet betyder, vissa gånger står det anden som kanske kan förvirra det lite grann, går tillbaka till Gud som gav den. Det är våra andetag, så att säga. Så Jakobs brev kapitel 2, vers 26, så står det att kroppen utan ande är död. Och till skillnad från vad många kristna tror, så står det faktiskt i Bibeln att endast Gud är odödlig. Första Timoteus brev. Är någon av er som har hört om den här boken, Heaven is for real, eller Himlen är på riktigt på svenska? Det var en bok som om en liten pojke, jag själv inte läst den, en fyraåring på den tiden, som berättar hur han reste till himlen och tillbaka. Han genomgick en akut operation och det sägs att då att han dog. Och kom till himlen. Och i himlen så såg han sina mor och farföräldrar. Sin lilla syster som hade spontan aborterats. Och han pratade med Jesus och beskrev hur himlen var. Och det blev då till den här boken. Som är en New York Times bestseller 2010. Sålts i miljoner av exemplar. I Sverige har den sålts ganska mycket. Jag vet inte vad det ligger på nu, men tidigare låg det på över 60 000 exemplar. Som är ganska bra för att vara Sverige, tror jag. Så att det är många som är intresserade av det här. Många som tror på det här. Frågan är en sådan nära döden upplevelse på riktigt? Var han verkligen i himlen? Eller vad ligger bakom det? Vissa läkare kan förklara det här biologiskt genom att säga att det är syrebrist i hjärnan, vilket naturligtvis är väldigt farligt om det uppstår. Effekten av det kan vara att man börjar hallucinera och se syner och så vidare. Och det tror jag kan vara fallen, kan vara så i många fall. Men jag är överbevisad om att i flera fall, om inte många fall, så tror jag att den onda djävulen har ett finger med i spelet. Och jag hoppas att ni kommer se det genom det vi ska se på här. För när vi läser som sagt i Matteus 24 så ser vi att det kommer ett stort bedrag i den här världen. Många tecken och under. Fram tills idag tror jag vi bara sett en bråkdel av de här olika bedrägerierna som kommer till världen.
i sista tiden. Jag visar dem att vi lever i sista tiden och vi kan vänta oss ännu mer tecken och under som inte kommer från Gud, men som kommer från den onda. Det finns många människor som påstår sig idag ha kontakt, regelbunden kontakt till och med de döda. Jag nämnde i förra mötet att i somras bara så träffade jag på två stycken, en mamma och en dotter, som i en kyrka som jag började prata med. Och som, ja, de pekade där och sa, men där har jag sett döda personer som vandrar där fram och tillbaka. Och ja, de vaktar kyrkan, de har tidigare jobbat här och de är här och kvar då och har en uppgift och vaktar kyrkan. Hon berättar också hur sin dotter har också den här så kallade gåvan och kunna se döda människor. Ja, hon beskrev det där som något fantastiskt, god energi och så vidare. Igen, starka upplevelser. Men för mig så kände jag bara, wow, den stora striden mellan gott och ont är verkligen reell. Det kommer väldigt nära in på mig då. Jag har inte varit så mycket, vad ska man säga, så nära så att säga såna här övernaturliga fenomen då. Där jag har träffat människor som berättar om att de har sett döda personer och så, men inte där och då liksom. Så det var intressant att se. Personligen så tror jag att hon jag pratade med, det var ganska tydligt att hon var besatt. Sättet hon betedde sig på. Så jag kunde bara be för henne och be för dem. Och jag tänkte, stackars flicka som får vara med om det här. Den här förra mötet vi hade om dödens tillstånd så tittade vi på världshistoriens första lögn. Och vad var den? Vad är världshistoriens första lögn? Ni ska inte dö. Det sa Satan, djävulen, till Adam och Eva. Eller till Eva då. Ni ska inte dö. Bara ät den här frukten. Det är inget farligt. Och den här lögnen har den här onda använt sedan dess. Fram tills idag. Och det har nästan bara blivit mer och mer av den. Eller han har lyckats bedra fler och fler människor med den här lögnen. För om Satan kan få oss att tro den här lögnen, då kan han väldigt lätt lura oss. Och ännu mer, om han kan få oss att tro att han inte existerar, då lyckas han ännu bättre. Och många kristna idag som sagt tror att man lever vidare efter döden. Och det finns faktiskt en del kristna som inte tror att djävulen finns. För mig är det konstigt om man kallar sig kristen och tror att djävulen inte finns. Men det är en del av bedraget. Låt oss titta på en text. Om ni har era biblar, följ med mig till första Samuelsboken kapitel 28. Från vers 3 och framåt ska vi se på. En historia. En berättelse, sann berättelse om andebesvärjaren i Endor. Det här är då berättelsen om Saul som var Israels första kung. Och profeten, Israels profet Samuel, hade precis dött. Och Saul, ja, han var känd för att vara en kung som inte följde Guds råd. Han lyssnade mer på sig själv och det han kände för och ville göra. Det var, ja, det är en tragisk historia, men vi ska se på den, för den är väldigt viktig och aktuell för temat här. Så från vers 3 i första Samuelsboken kapitel 28. Samuel var nu död och hela Israel hade hållit dödsklagan efter honom. Och de hade begravt honom i hans stad i Rama. Och Saul hade drivit ut andebesvärjare och spåmän ur landet. Okej, så medan profeten, Guds profet levde, var i liv, så hade de här andebesvärjarna och spåmännen hade blivit utdrivna ur landet. Men nu var profeten död
Och nu börjar Saul bli lite desperat här, som ni kommer att se. Så församlade sig nu filisterna och kom och slog läger vid Sunem. Då församlade också Saul hela Israel och de slog läger vid Gilboa. Men när Saul såg filisternas läger fruktade han och förskräcktes mycket i sitt hjärta. Och Saul frågade Herren, men Herren svarade honom inte. Varken genom drömmar eller genom urim eller genom profeter. Då sade Saul till sina tjänare, sök upp åt mig någon andebesvärjerska. Så vill jag gå till henne och fråga henne. Hans tjänare svarade honom, i Endor finns en andebesvärjerska. Har ni någon gång upplevt att när ni ber till Gud om hjälp så är det som att ni inte får svar? Det känns helt, det är helt tyst. Jag är säker på att vi alla har varit i den situationen. Och det var lite situationen som Saul var i. Men han hade ju vänt ryggen till Gud. Så hur kunde Gud svara honom? Om vi vänder ryggen till Gud. Och om inte vi ber om förlåtelse för våra synder. Säger Bibeln att Gud kan inte höra oss. Inte för att han inte vill. Men vi har tagit val. Vi har valt bort honom. Så det var situationen Saul befann sig i. Och han gick till Gud. Men han har inte tålamod att vänta på svaret eller att tänka över sin egen miserabla situation. Utan då sa han, nej, vi går till en av de här andebesvärjarna igen som vi tog ut från landet. Så det kanske jag kan få hjälp där. Okej, vers 8. Då gjorde Saul sig oigenkännlig och tog på sig andra kläder och gick iväg med två män. Och de kom till kvinnan om natten och sa det, spå åt mig genom anden. Och mana framåt mig den jag säger dig. Men kvinnan svarade honom. Du vet ju själv vad Saul har gjort. Hur han har utrotat andbesvärjare och spåmän ur landet. Varför lägger du då ut en snara för mitt liv och vill döda mig? Då svor Saul henne en ed vid Herren och sa det. Så sant Herren lever, i denna sak ska ingenting tillräknas dig som missgärning. Kvinnan frågade. Vem ska jag då mana framåt dig? Han svarade. Mana fram Samuel åt mig. Alltså profeten Samuel som var död. Men när kvinnan fick se Samuel gav hon till ett högt rop. Och kvinnan sa det till Saul. Varför har du bedragit mig? Du är ju Saul. Så jag vet inte hur hon fick veta det. Men garanterat genom att hon var en andebesvärjare. Och vers 13, vi fortsätter. Kungen sa det till henne. Frukta inte. Vad är det då du ser? Kvinnan svarade Saul. Jag ser ett gudaväsen stiga upp i jorden. Han frågar henne, hur ser han ut? Hon svarade, det är en gammal man som stiger upp, höljd i en kåpa. Då förstod Saul att det var Samuel och böjde sig ner med ansiktet mot jorden och bugade sig. Och Samuel sa det till Saul, varför har du stört min ro och manat fram mig? Saul svarade, jag är i stor nöd. Filisterna har börjat krig mot mig. Och Gud har vikit från mig och svarar mig inte mer, varken genom profeter eller genom drömmar. Därför har jag kallat fram dig, för att du må låta mig veta vad jag ska göra. Men Samuel svarade, varför frågar du mig, då nu Herren har vikit från dig och blivit din fiende? Herren har efter sitt behag gjort vad han har sagt genom mig. Herren har ryckt riket ur din hand och gett det åt en annan, åt David. Så fortsätter de här och samtalen ska vi se. Vers 20. Då föll Saul strax raklång till marken. Så förfärad blev han över Samuels ord. Hans kraft var också uttömda. Typ på ett helt dygn hade han ingenting ätit. Så här fick här såg Saul, Israels kung. En person som var död. Det var åtminstone hans upplevelse. Jag tvivlar inte på en sekund att det var det han såg. Men om vi vänder Gud ryggen som Saul hade gjort. Och bara söker Gud när det passar oss. När vi har problem som Saul gjorde. Då får Satan mer tillgång till oss. Då kommer vi ta val som vi inte borde ta. Vi kommer ta dåliga val. Och i det här fallet så tog Saul ett val. Nej, men jag går till en spåkvinna. Jag går till en andebesvärjare.
som manar fram andar från de döda. Han visste nog innerst inne att det var fel, men han var desperat och vilseledd, får man väl säga. Så varför fick då Satan makt över Saul? Jo, delvis att han inte lyssnade på Gud. Han sökte inte Gud av hela sitt hjärta. Han hade tappat sin tro. Det här är en varning till oss. Om vi tappar våran tro, då kan Satan vara där och lura oss väldigt snabbt och väldigt lätt. Bibeln förbjuder kommunikation med de döda. Men kom ihåg det här. Om vi vänder Gud ryggen och bara söker Gud när det passar oss, när vi har problem, så får Satan mer tillgång till oss. Femte Mosebok kapitel 18, verserna 10-11. Hos dig får inte någon finnas som låter sin son eller dotter gå igenom eld eller befatta sig med spådom, teckentydning, svartkonst eller häxeri. Ingen som utövar besvärjelsekonster, ingen andebesvärjare, ingen som utövar magi och ingen som söker råd hos de döda. Guds folk skulle hålla sig borta från de här sakerna, långt borta. Men hur är det med oss idag? Håller vi oss långt borta från de här sakerna? Från spiritism, från magi, vad det nu kan vara. Vi ser det i samhället, vi ser det i underhållning, på tv, litteratur, internet, på datorn och så vidare. Vi måste ta avstånd från alla de här sakerna, för det är allvar. Vi kan bli lätt lurade. Men varför är det då så många kristna som tror att själen lever vidare? Och att vi egentligen inte dör? Jo, jag är ledsen för att säga det. Men de har blivit grundlurade av den onda. Jag säger det i all ödmjukhet. De har helt enkelt blivit lurade. De känner inte till vad Bibeln egentligen säger. Och det är min önskan att vi alla ska förstå vad Bibeln säger om det här temat, som är väldigt tydligt och som kommer bli en stötesten för många i den sista tiden. Det vill säga, folk kommer folk kommer gå miste om evigt liv på grund av den här falska läran. Det var en man som blev inbjuden till en seans där de skulle mana fram de döda. Och först var han lite skeptisk, för han hade ju vuxit upp som katolik, som troende. Men till slut gick han med på att komma då till den här seansen. Under mötet så var det fler som fick prata med det de trodde var deras anhöriga döda. Det var en som svimmade av, blev så liksom, wow, jag kan inte tro det är sant. Och folk blev, ja, de kunde inte tro det. Det var verkligen konstigt men ändå fantastiskt. Och efteråt så gick Roger, som han hette, tillsammans med sin kompis, gick de med i ett hemligt sällskap. Ett sällskap av andetillbedjare. Det här var inte vilket hemligt sällskap som helst, utan det här var toppen av andetillbedjare. Det var en del vi kan kalla för eliten av helt enkelt satanister. Satanistprästen, han kommunicerade direkt med Satan. Det vill säga, han fick information direkt från Satan själv. Han fick veta stora hemligheter. Och det här fick, i den korta tiden Roger var med i det här, så fick han veta en hel del av de här sakerna. Bland annat så var det, som också var medlem där, det var en stor och känd jazzmusiker som hade stor succé i det han gjorde. Och han säger, det är för att jag är med här. Jag får de här gåvorna från mästaren, som de kallar Satan. Mästaren, säger de. En läkare berättade hur han kunde göra mirakulösa operationer som ingen annan hade klarat. Det var igen en gåva som han hade fått. Men nu var det ingen återvändo.
Han har involverat sig i det här och ingen kunde lämna det här sällskapet vid liv. Det fick han höra. Och alla som var med där, de fick sin speciella gåva. De kunde önska sig. Så jag frågade, vilken gåva vill du ha? Ja, Roger tänkte lite grann. Ja, jag skulle vilja... Jag spelar ju på hästar. Så att jag skulle vilja veta vilka hästar som kommer vinna så att jag kan tjäna pengar på det här. Ja, absolut, du ska få inga problem. Så han började få drömmar och syner om de här hästarna. Där fick jag veta att till exempel i en dröm att 3 väldigt otippade hästar skulle vinna. Så då började han, första gången så satsade han lite grann, inte för mycket. Och han såg att wow, det funkar. Började han satsa mer och mer pengar. Och han kom in i det där. Och han var på olika ställen och chefen på ett av de här olika ställena sa att han sa, eller det kom en som arbetade där och sa, chefen vill prata med dig. Så han kallar in honom till möte. Och den här chefen för stället var inte glad. Han började prata allvar med honom och sa, kom aldrig mer tillbaka hit. Eftersom, han ruinerar ju dem för pengar. Alltså, hur kan du vinna pengar på otippade hästar? Det är något som inte stämmer. Men kom aldrig mer tillbaka. Satanistprästen, han berättade om en strid mellan gott och ont. Som han hade fått veta då. Och den här striden mellan Jesus och Satan. Och Roger, han fick uppleva många väldigt konstiga och speciella saker. En dag så sa satanistprästen, jag vill visa dig någonting. Jag vill visa dig hur det kan gå för en som verkligen ger sitt liv till det här och låter, tar emot den gåvan som mästaren har. Och han tog med honom för att visa då hur den blev belönad för det här. Han tog med honom ner i ett stort rum. Det var fullt av skrivmaskiner. Det här var ju när man inte hade datorer. Så de här skrivmaskinerna, de skrev jättefort, men problemet var bara att det satt ingen person och skrev. De skrev av sig själv. Och ni vet, skrivmaskiner, de, när du kommer till helt till höger så att säga, så måste man ta tillbaka den då och trycka och få tillbaka den till vänster sida. Men det gjorde inte de här, utan de skrev baklänges. Så fram och tillbaka, framlänges, baklänges, framlänges, baklänges och jättefort. Och det var många. Och så visar den här prästen för Roger att det är andarna som gör arbetet. Och det var en advokat då som de här andarna jobbade för, så att säga. Och advokaten tjänade väldigt mycket pengar. Han jobbade med rättssaker, så det är klart han behövde inte göra något av arbetet. Så tjänade stora pengar utan att göra mycket själv. Nu närmade sig tiden när Roger formellt skulle gå med i det här sällskapet. 31 oktober, det var inget tillfälligt datum. Då skulle det hända. Då skulle han formellt gå med. Men han var ju precis redan med, så att det var ingen återvändo. Men det var bara, jag vet inte exakt vad som skulle hända, men det var en formell handling de skulle göra där. Eller någon formell ritual eller någonting. För att göra en väldigt lång historia kort, det är väldigt spännande, men jag har inte tid att berätta hela historien. Men Roger, han var osäker på, var här rätt väg att gå? Han hade ju blivit varnad i sin barndom för att välja fel. Han visste att Gud fanns. Och en dag, sen han hade fått ett nytt jobb, så träffade han på en kristen människa. Och chefen på det här stället hade bett Roger, så vi har en kristen här, eller en troende. Jag vet inte vad han är för något. Jag är nyfiken. Kan du försöka ta reda på vad den här personen tror? Eller vilken kyrka han tillhör? Ja, sa Roger. Det kan jag göra. Det var på så sätt att Roger fick kontakt med den här personen då, som han jobbade tillsammans med. Ja, då fick jag veta att den här personen var sjundedagsadventist. Och Roger, han kände verkligen där då att... Wow. Ja, de samtalade då och lär känna varandra lite grann, och Roger sa till slut, kan du snälla ge mig bibelstudier? Och han liksom bönföll honom nästan. När ska vi göra det? Kan vi göra det ikväll? Roger hade väldigt bråttom
Och den andra personen kunde inte förstå varför. Den liksom blev riktigt överraskad. Och, ja, nej, men han ville föreslå en annan dag. Nej, det måste vara ikväll, sa Roger bestämt. Han visste vad som skulle hända. Han var i risk för att förlora sitt liv. Ja, så kom de dit. Efter första studiet sa Roger, kan vi studera ett studie till? Och ett studie till, och ett studie till. Höll de på i 4 timmar. Jag tror det var onsdag kväll. Och ja, vi kan träffas en annan dag. Ja, imorgon kväll. Okej, det blev så. De förstod fortfarande inte varför Roger hade så bråttom. Varför han ville... Men ja, de hade ju... Den här kristna personen försökte säga, ja, men vi lärde oss av... jag har gått och lärt mig hur man kan studera Bibeln med andra, att vi ska egentligen inte hålla på mer än en timme och det ska helst gå en vecka emellan. Ja, jag ska inte säga någonting, säger Roger. Men så det som hände med Roger, efter varje bibelstudie, åtminstone speciellt en gång, när han kommer hem, de onda andarna var självklart inte glada man är. Och ryktet spred sig, de onda andarna berättar för hans kompisar vad han höll på med. För de ringde honom och sa, vi har hört att du är involverad i träffar en kristen och studerar Bibeln. Vad har hänt med dig? Är du tokig? Du vet ju att du kommer ju inte komma, du kommer ju bli dödad. Roger visste det. Och de här onda andarna försökte få kontakt med Roger. Han hade fått en bok bland annat på de här bibelstudierna. Boken som han började läsa rycktes ur händerna i full kraft i väggen med ett brak. Lamporna slogs på. Saker svävade runt i rummet. Och de onda andra var verkligen arga. Sen kom en onda ande och kontaktade honom och pratade med honom. Till slut fick Roger veta att dina dagar är räknade. Nu ska jag verkligen se att du gör ett stort misstag. Hur kan du göra det här mot den stora mästaren? Men de klarade inte att röra vid Roger. För Roger hade bestämt sig. Jag ger mitt liv till Gud. De klarar inte ta hans liv. För nu tjänade Roger Gud. Han har övergett sitt liv till Gud i himlen. Och några av de saker som Roger fick veta av den här satanistprästen. Hur Satan skulle bedra världen. Jag nämner bara några här som är relaterade till det vi pratar om. En sak var läran om att Satan och hans änglar inte finns. Det var något som de försökte få in i samhället. Att folk inte ska tro att han finns. För då kan de ju bli lurade. De kan komma och visa sig liksom som döda släktingar och så vidare. Då är ju mer troligt att det man ser, ja men det är sant. Okej, hypnos var en annan. New Age. Och läran då om att man kan tala med de dödas ande. Och det här bedraget skulle man lyckas med genom att införa en lära om att själen är odödlig. Och det har de ju verkligen lyckats med. Även bland kristna. Satanistpressen sa att den som tror att människan har en odödlig själ är involverad i nekromanti eller spiritism eller häxkonst, alltså samtal med de döda. Så bara att man tror det, enligt satanistprästen, så är det involverad i det här. Det är involverad i spiritism. Allvarliga ord. Och prästen förklarade då att när man tror på en odödlig själ så öppnar man sig själv för att bli helt lurad av demoner. Eftersom då ger man demonerna en möjlighet att personifiera dödare, vänner och familj. Och Roger såg exempel på det här många gånger. Roger valde Gud. Satan hade inte längre makt över Roger. Han gjorde krav på Jesu blod. Han dedikerade sitt liv och hjälpa andra. Han startade en mäktig bönetjänst där han bad mycket. Och han förstod viktigheten av bön. Det är ett av våra huvudvapen i den här stora striden. Bön och Guds ord. Så... vi måste välja vem som ska vara herre över våra liv. Som människor gillar vi att välja, ja låt säga, som kristna så gillar vi att välja. Ja, vi gillar att välja Gud, men sen är det några små
procentdelar som vi kanske ger till en fysisk sak eller en person. Men vi kan bara ha en herre. Om vi försöker ha flera herrar, ja då får Satan tillgång till oss. Om vi inte är fullt överlåtna till Gud. Hur vanligt är det då att tro att man har kontakt, att man kan ha kontakt med de döda? Vi ska se bara kort på några statistiker som jag hittade. Här till exempel så var det ett riksrepresentativt urval i Sverige. Och det här tror svenskar händer efter döden, här från 2015. 46% tror ingenting, det tar bara slut. Men titta här, 34% tror att livet fortsätter, men man vet inte hur. 20% tror vår själ lever vidare. Så här har vi över hälften av alla svenskar tror att själen lever vidare på något sätt. Livet går vidare, men alla vet inte hur. Och sen fortsätter listan där. Så att om man ser på nästa också, vi träffar nära och kära som har dött. Ja, men då är det ganska hög procent egentligen vad svenskar tror händer när man dör. Så här finns några fler studier. Här ser man på flera olika land. Titta till exempel, här har vi då, fick de frågan om, ja, de som har svarat här svarar på att de har känt som om det var, de var i kontakt med någon som hade dött. Island hade en hög procent där på 41% som har känt det. Sverige på 14, Norge på 9 och snittet i Europa låg på 25, i USA på 30%. Ändå ganska högt med tanke på att de har liksom känt att de har haft kontakt med en avdöd. Och sen har vi till höger här, så ser man då procent på personer i nordiska land som tror antingen på reinkarnation eller på ett liv efter döden. Och i Sverige, de som tror på reinkarnation, 22%, ett liv efter döden, 46. Och ett genomsnitt där på, ja, på Island så är det igen väldigt högt. 78% ett liv efter döden, 41% reinkarnation. Så snittet blir rätt så högt. Och här är i USA, och det här är spännande. Jämför 1957 och se kurvan upp till 2005. Här är då alltså, ska vi se, tror du på, de fick frågan, tror du att det är möjligt att ja, ha kontakt med de döda? Och blå är då ja, röd är nej, grön är jag vet inte. Som ni ser, antalet av dem som inte tror har gått drastiskt ned från 84% i 1957 till 55% i 2005. Och sen ser vi också då naturligt nog att de som inte är säkra, det har stigit från 10% till 23%. Och de som tror då från 5% upp till 21% 2005. Och jag är helt säker på att det har stigit ännu mer om man skulle se statistik som är nyare än 2005. Nu hittar inte jag det på just den här undersökningen, men en intressant utveckling. Och här kort ska vi se, vad tror svenskar om döden? Här är några citat som jag hittade själv i en diskussion på Facebook om det här temat. Jag ska läsa då några av dem och några utdrag av dem. Det fanns en hel del. Jag tror definitivt på ett liv efter detta. Har varit med om flertalet saker sedan mina föräldrar gick bort, bland annat. Haft ett medium hemma för ett antal år sedan som fick kontakt med min pappa. Och det hände saker som mediumet omöjligt kan veta. Har även varit fler saker. En annan. Jag har varit med om en del, men det är för långt att skriva. Men självklart tror jag de döda kommer att titta till oss. Och även blir en ny människa eller något annat efter sin död. Och jag vidare till en annan person. Vid min sida under svår operation stod min bästa vän nyligen avliden. Sa du åt mig, överlev. Ibland när jag åker ut tror jag att hon sitter bredvid mig. Och sen har vi ett par till här. Precis när mamma tog sitt sista andetag så hände det en sak med mig.
Sen har det hänt lite då och då. Och vi lever vidare efter döden i en andevärld. Det är jag helt övertygad om. Så kan ni se att få en fel förståelse om dödens tillstånd, det kan verkligen leda till att vi blir så lurade, grundlurade, att man till slut går miste om evigt liv. För mig är det så tydligt när man ser vad Bibeln säger, när vi vet vad Satan, hur Satan har bedragit världen. Vi får bekräftat från satanismmiljön, spiritismmiljön, som några av, alltså eliten i den här miljön då, som säger att men det här är Satans plan. Och det är precis det Bibeln säger. Så för mig är det kristallklart. Vi ser det från båda sidor i den här striden. Båda avslöjar. Det här är de bedragen Satan kommer med. Och här har vi en text, Jesaja kapitel 8, som är väldigt viktig. En regel som vi borde leva efter om vi vill vara säkra. Det står så här. Jesaja kapitel 8, verserna 19-20. När de säger till er, fråga andebesvärjare och spåmän, de som viskar och mumlar, så svara, ska inte ett folk fråga sin Gud? Ska man fråga de döda för de levande? Till Guds undervisning, till vittnesbördet, om de inte talar enligt detta ord finns det ingen gryning för dem. Andra översättningar står det, om de inte talar enligt detta ord är det för att det inte finns något ljus i dem. Så med andra ord, vad ska vi göra? Hur ska vi göra om vi vill veta någonting? Om vi vill få råd? Vi ska absolut inte gå till andebesvärjare, spiritister, spåmän och så vidare. Men till Bibeln, till Guds ord, till vittnesbördet. Om de inte talar efter det här ordet, om de inte samsvarar med det här ordet, så finns det inget ljus i det. Det är det vi måste jämföra allt med. Våra upplevelser, våra erfarenheter ska alltid jämföras med Guds ord. För det är det som är sant. Det är det vi kan lita på. Det finns många orsaker varför vi kan lita på Bibeln. Tyvärr har vi inte tid att se på det nu. Men vi lever i en tid där man till och med kan få råd att testa olika alternativa metoder. De av er som strävar med hälsoproblem vet att många gånger så kan man faktiskt få råd om saker som jag tror har med spiritismen att göra. Och som vi ska ta långt avstånd ifrån. Till exempel uppsök ett medium. Som vi har sett några exempel på. De som har kontakt med onda andar. Yoga, mindfulness eller medveten närvaro. Det är något som man mer och mer rekommenderar också inom vården här i Sverige. Men visste ni att det här har rötter i österländsk religion? Det har rötter i mysticismen. Det har rötter i en annan religion. Och jag begriper inte varför vi här i Sverige inom vården kan rekommendera någonting som har med religion att göra. Det är för mig obegripligt, men det har gått så långt. Och jag vet, som tror på Bibeln, jag vet vart det kommer ifrån. Det kommer från den onda. Det handlar om att tömma sinnet. Som Gud vill att vi inte ska göra. Vi ska fylla det med det goda. Inte tömma det. Det påverkar våra val. Det är extremt farligt. Och det finns mycket annat. Till exempel finns det... ni har kanske hört om Medical Medium. Det finns en bok som heter det. Det finns en person då, han som kallas för Medical Medium, som blivit väldigt populär. Skriver massa böcker, massa hälsoråd. Många av råden är ganska bra. Men problemet är bara, jag reagerade på titeln först, Medical Medium. För det var så många som pratade om det där. Även här i Sverige. Tänkte jag, jag måste kolla upp det där. Då tittade jag lite grann och ser att han säger själv så här. När han ska hjälpa en person så får han veta hur han ska hjälpa personen från det han kallar för spirit, från anden. Han får information från en varelse som man kallar då anden. Jag vet vilken typ av ande det där är. Så han får ju då veta reella saker om en person från en ande. Men ändå
så är det så många svenskar som inte är religiösa någon slag som bara, wow, han är fantastisk. Alltså vi sugs in i det här, vi sugs in i spiritismen så lätt. Det är ett stort bedrägeri. Det kommer inte från Gud, det kommer från djävulen. Jag klandrar inte dem som kanske har varit inne i det här. Vi har blivit lurade. Men kolla upp det, ge det en chans. Studera vart det kommer ifrån och se om Bibeln verkligen är sann. Det finns så många orsaker till varför Bibeln är sann. Profetior som aldrig tagit fel till exempel. Varför var det att Saul, som vi pratade om tidigare, varför dog han? Varför dog Israels första konung? Vi finner ett bra svar i första krönikeboken 10, vers 13-15. Det står, sådan blev Sauls död. Därför att han hade varit trolös mot Herren. Han hade inte hållit Herrens ord och han hade rådfrågat en spåkvinna för att få svar. Han hade inte sökt svar hos Herren. Därför dödade Herren honom och flyttade över kungadömet på David, Isais son. Ja, det kan låta hårt att Gud valde att döda. Men han såg det nödvändigt. Det var... Det nämns i huvudsak tre orsaker då till Sauls död. Han var trolös mot Gud. Alltså han saknade tro. Så igen vill jag poängtera. Om vi börjar tvivla på Gud och hans godhet. Då får Satan möjligheten. Att han får mer tillåtelse att verka på dig. Så det är allvarligt. Att vara trolös mot Gud. Han gick in på Satans territorium. Vi såg att han gick direkt till en andebesvärja. Det är Satans territorium. Så om vi går till Satans territorium så kan inte Gud skydda oss. Om jag vet att den underhållningen jag underhålls av är på Satans territorium. Hur ska jag kunna tro att Gud kan skydda mig bara för att jag vill skratta lite? Nej, så fungerar det inte. Det finns spelregler i den här stora striden som både Satan och Gud följer. Om jag väljer ge Gud som herre fullt och helt, ja då går det som Roger. Satan kan inte döda honom. Alltså, som de sa till Roger, du kommer inte ut därifrån levande. Dina dagar är räknade. Men Roger säger, nej jag tjänar Herren, han är mäktigare. Och så blev det. Han levde ett långt liv efter det här. Tack vare sin hängivenhet till Gud. Och tredje orsaken vi finner här till att Saul dog, det var att han sökte inte svar hos Gud. Ja, han gjorde ju det, kanske du säger. Men han gjorde han verkligen det? Ja, han bad kanske lite snabbt, Gud ge mig svar. Nej, han sa ingenting så att, nej men då går vi till en andbesvärjare istället. Det är lite sådär vi resonerar ibland. Vi kanske går till Gud och sen vill vi ha svar direkt. Men det finns faktiskt vissa orsaker varför Gud kanske inte svarar. Har vi överlåtit vårt liv till Gud? Har vi bett om förlåtelse för våra synder? Eller har vi någon gömd synd någonstans som vi inte vill ge släpp på? Men ibland kan också Gud vänta av olika orsaker för att han vet att det är bäst. Att han testar våran tro som gör att vi blir styrkta i tron. Så tvivel i vår tro kan få av allvarliga konsekvenser. Och om du speciellt i samband med då att vi kanske går in på Satans territorium som Saul. Då blir det väldigt svårt och då får Satan mer makt att göra saker. Så låt Guds ord vara din guide i livet. Inte dina känslor eller upplevelser. Ja, det är kontroversiellt att säga det här i dagens samhälle. För man ska följa sitt hjärta, man ska följa sina känslor, man ska få låta sina känslor bara komma ut och tycka och tänka det man vill. Det är helt emot samhället, men det är det som jag övervisar om är sanningen. Låt Guds ord vara din guide i livet, inte dina känslor eller upplevelser. Bibeln säger att då kommer du bli lycklig. Jag har upplevt det själv. Det är när vi gör Guds vilja att vi kan få sann lycka och glädje i livet. Så låt oss inte göra samma fel som Saul som kostade honom livet. Genom att ta fel val.
Låt oss lyssna på Gud fullt och helt. Inte selektivt när det passar oss. Låt oss söka honom av hela vårt hjärta. Låt oss bevara och styrka våran tro genom att Guds nåd, genom att acceptera Guds nåd och låta den vara verksam i våra liv. Inte bara en gång, men varje dag. Det var en äldre man som gick in i en kyrka under ett möte. Han satte sig ner och han blev så tagen av budskapet. Och det här budskapet, det handlade om spiritismens spridning i ändens tid. Efter mötet var över så närmade sig mannen talaren och visade att jag vill prata med dig. Och när han hade hälsat på alla andra som kom till mötet så fick de prata tillsammans. Så här mannen sa, jag växte upp som kristen. Men när jag var 19 år gammal så lämnade jag kyrkan. Jag vände ryggen till min tro. Lite liknande som Saul. Inte på samma sätt, men i alla fall han sa, efter jag avslutade college så gifte jag mig, jag gick in i businessvärlden, jag blev framgångsrik, jag tjänade massa pengar. Som andra ord, han hade det livet som alla vill leva i den här världen. Jag hade ett fint liv med min fru, sa han. Efter 50 års äktenskap så dog min fru för 2 veckor sedan. Och han var i sorg. Han sa, det var den största förlusten jag har haft. Och medan jag satt där i djup sorg så hände något konstigt igår. Han sa, jag satt på kanten av min säng och jag tänkte på mitt liv och vad jag hade förlorat. Och jag kände en konstig känsla. Och det var som att någon satt bredvid mig, säger han. Och försiktigt vände han sitt huvud och tittade. Och där på sängen, på madrassen, så kunde han se ett avtryck som såg ut att vara liksom ett vanligt avtryck som när man sitter på en madrass. Och han kände hur madrassen gav vika. Det var en märklig upplevelse. Och snabbt så hoppade jag ur sängen. Jag var skärrad, säger han. Och jag tog mig snabbt bort därifrån och jag tittar mot sängen så är det här avtrycket kvar. Plötsligt, säger han, så kom en bibeltext till mig. De döda vet ingenting. Han sa, jag hade glömt den i åratal, men den bara kom till mig där och då. Och sen tänkte jag så här, säger han. Om det finns en djävul måste det finnas en gud. Och så fortsätter han. Då bestämde jag mig för att återvända till Gud efter alla dessa år av ökenvandringar. Har du varit som den här mannen? Du kanske inte upplevt samma sak, men något liknande. Du trodde en gång på Gud. Du kanske till och med var aktiv kristen. Men sen fascinerades du av vad den här världen har att erbjuda och du blev upptagen av det. Vad det nu kan vara. Du vände Gud ryggen. Det här blev ditt nya liv. Kanske du till och med har gått till ett medium eller varit involverad av spiritism på något sätt. Du har varit långt borta från Gud kanske och nu känner du att nej, det är tid att komma tillbaka. Jag tror ju på Gud, jag vet att han finns. Jag vill tillbaka. Då har jag goda nyheter till dig, om det här är dig. Vill du komma till honom? Vill du ge ditt liv till Jesus idag? Jesus, han sa, den som kommer till mig ska jag aldrig någonsin kasta ut. Och på samma sätt som Gud kunde rädda Roger som var djupt in i spiritismen, som var djupt in i det världsliga tänket, så kan han rädda dig idag. Vänta inte med att ta det valet om det är dig. Och för er andra som kanske är aktiva kristna och lyssnar här idag. Ni kanske har någonting i ert liv som ni behöver kvitta er med. Som inte bygger upp men som bjuder in djävulen på något sätt. Då har ni möjlighet till det idag och ge det till Gud. Låt oss be till Gud
och överlåta våra liv till honom. Kära himmelske Fader, vi tackar dig för ditt ord, för att du förmanar oss och du varnar oss genom det, men att du också bjuder in oss att välja den bästa vägen som ger oss det bästa livet vi kan någonsin leva på den här jorden, den bästa glädjen, den sanna glädjen. Och Herre, vi har sett på ett viktigt tema idag som många har lurats in i eller är bedragna helt enkelt. Och Herre, det är så många sätt att Satan kan få fotfäste i våra liv. Och jag ber Herre för dem som kanske för första gången vill återkomma till dig, vill komma tillbaka eller vill ge sitt liv till dig, den enda sanna guden. Och Herre, de av oss som kanske har något som vi känner att nej, jag måste ge släpp på det här, för att jag vill inte att Satan ska få fotfäste. Hör de bönerna, Herre. Och ta emot oss som du har lovat. Och jag tackar dig för Jesu ord som vi läste här. Att Jesus, du kommer aldrig någonsin kasta ut oss om vi kommer till dig fullt och uppriktigt. Det är min bön att vi ska alla göra det dagligen. I Jesu namn vi ber. Amen. Om 2 veckor så kommer vi att fortsätta med del 2 på det här. Så missa inte det. Väldigt viktigt hur spiritismen kommer bli ännu mer global så att säga i den sista tiden. Så missa inte det. Tack.